Och nu är det jubileum, det sa jag. Och det beror på att jag fyller 77 år och min lilla käring Hilda, hon fyller 60. Och det gör hon för 8:e gången. Så det är bra. Och jag tror det är den, jag vet inte, 39:e revyn, säger vi. Jag har inte räknat. Och då slog vi ihop det här och det blir 167. Ja, skitsamma. Det är 167 jubileum. Viktigast är att det är jubileum och att vi har hedersgäster, nämligen kungafamiljen. Det trodde ni inte när ni kom. Upp med ridån, Holger. Upp med ridån. Sitter han fast fortfarande, Holger? Nej, nu har fanskapet somnat. Nej, men Holger. Alltså, han ska ju inte jobba. Jag får göra allting själv. Kungafamiljen nu. Upp med ridån. Välkomna, Ers Majestäten. Till dig, Sylvia, hade jag planerat en stor blomsterbukett. Men jag visste ju inte vad du tyckte om. Om det var krysantemum eller om det var dahlior eller om det var något annat. Så jag tog med några fröpåsar. Jag tänkte du kan ju ta dem. Det blir väl bra. Och till dig, kungen, har jag tagit med en hästsko. Den där blir bra. Så vad bra. Den bringar säkert tur med sig. Nej, den bringar ingen tur med sig. Men jag kan kalla mig hovleverantör kunglig. Och till alla ungar, ni ska få se en påse gott och blandat. Den får ni dela på, och den tog han. Och så har jag lovat Hilda att ta ett kort. Alltså nu när kungafamiljen är här måste man ju ta kort. Och har ni mobiler med er så passa på nu och ta kort på. Vänta, vi ska ställa upp er. Du ska stå där och ni byter plats. Så, så det är bra. Och du Karl, vad fan heter du? Karl Orvar, kom ställ dig här. Så där. Ser ni nu? Kung, dam, knäck. Det börjar bli en kortlek. Vem är familjens S? Ja, det är nog jag då. Det är du. Ja. Victoria, ställ dig längst fram. Nu har vi S, kung, dam, knäck. Ja, det här kommer att bli bra. Och vem ska jag vara? Du, Madeleine. Ja. Ja, vad fan. Du kan vara ruter 8. Det är inte så jävla noga. Ställ in det där bara. Bra. Jag vill också vara en sån här figur. Vill du vara en figur? Ja, du kan vara lilla fröken bagare. Det finns ju en kort. Nu, nej, jag tar från det här hållet. Det här, jag lovar, det kommer att bli bra. Hilda, nej, jag ska vara med. Det här är ju chansen att vara med på bild. Stefan, kom, ta bilden du så får jag vara med här. Det här är grejer. Jag kan ställa mig, det spelar ingen roll. Jag kan ställa mig här. Här kan jag stå. Så här. Det blir bra. Ska du också vara med? Ja, kom. Kjelle, är du? Ja, också du. Känns det bra? Bra, nu då? Ja, vi går ihop. Ska du också vara med? Ja, kom då. Då tar jag... Nej, men vad fan, jag ska ju inte ta bilden. Du som inte gör något annat, du kan ta bilden. Ta den nu, så. Och så ställer vi upp oss här nu. Nu är vi klara. Ja, säg ost. Ost! Få se. Nej, men vad fan, han tog en selfie. Vet du vad, kungen? Den här ska jag lägga ut på Facebook. Ja, det ska jag göra. Ja, hovleverantör, nu förstår jag vad skojigt. Ja, till jubileum. Det är alltså 500 år sedan som min gammel farfar, Gustav Vasa, valdes till Sveriges konung. Nej, Carl Gustav, ni är inte släkt. Är vi inte? Varför är jag kung då? Ja, det är det många som har undrat genom åren. Men vi är väldigt glada att få besöka så många olika platser i Sverige. Ja, det är roligt. Det är skojigt att få komma ut på landet och träffa vanliga människor. Även om jag tycker att bönderna gnäller väldigt mycket. Får de inte in säden i tid ska de ha skördebidrag, och får de in säden i tid ska de ha barnbidrag. Ja. Så, Vi är väldigt stolta över alla våra barn, och kära Madeleine har flyttat hem till Sverige. Ja, barn, kommer ni ihåg när ni var små och pappa ville ha en hund och mamma ville ha en katt? Då fick det bli en kompromisse. Ett sånt där pappaskämt. Nu minns jag varför jag flyttade utomlands. Ja, jag kan en till. Om man ser en bil med en skylt där det står hund i bil, då kan det vara en droska. Ja. Nej, pappa, då kan det vara en tax i. Ja, det funkar också. Herregud, min skapare! Nej, du kan kalla mig pappa. Nu går jag. Alla våra barn arbetar väldigt hårt. Eller hur, Carl Philip? Va?
Ska jag vinka nu? Pappas pojke, pappa upp i dagen. Vår lilla prinskorv, som vi kallar honom för när han var liten och som egentligen skulle ha blivit kung. Men, jag säger ingenting så är ingenting sagt, men lite knepigt är det. Får man välja mellan en prinsesstårta och en prinskorv så väljer man ju korven. Det är lite mer råg i ryggen. Dessutom, korven, den har två. Två, ja. Korven heter Sibylla, precis som min mor. Och hon var minsann ingen kung. Ja, det blev lite knippigt där, men i alla fall. Hade inte varit för det jävla MeToo så hade du varit kung nu. Jaha. Nu ropar Sofia på mig. Ja, jag kommer. Ja. Jag tror pappa är lite reaktionär. Kanske behöver bli lite mer woke. Vad fan, jag är ju vaken. Nej, framtiden, den var bättre förr. Ja, nu var det väl någonting pappa ville säga här och nu? Ja, jo, det är riktigt. Ja. Jag har ett litet avslöjande. Ett riktigt scoop. Det är nämligen så att min fru ska vara med i Masked Singer. Nej. Så nu hjälps vi åt allihopa av nej, pappa. Hon har ingen mask. Jo, självklart har hon en mask. Hon ser jätterolig ut, tycker jag. Eller jag menar, du håller masken, Silvia, och det gör du bra. Ja, det blev lite pinsam stämning här. Ja, håll talet nu så. Just det, ja. Silvia, har vi med oss pianot? Pianot, nej. Det var synd. Varför det? För på pianot ligger mitt tal. Ja. Jag ber AI skriva ett tal. Vet pappa vad AI är? Självfallet. AI, det är Amanda Ilestedt. Det är hon som gjorde många mål i fotbolls-VM. Läs från telefonen ja, bara. I alla fall. Jag tänkte jag skulle säga några ord om brevens burk. Nej. Och dess järnframställning som startade 2003. 1440. Ja, 1440, det är 2003. Jag tyckte det var ett väldigt bra litet tal. Jag tror att vi avslutar här. Ja, tror jag. Ja, men jag måste ändå säga att jag är väldigt besviken att ni inte har gratulerat mig. Vi har gratulerat dina 50 år på tronen och det är inte din födelsedag, det är inte din namnsdag, det är inte Karl och det är inte Gustav. Nej, men det är den 16:e.